Under loppet, Rolf Antonssons entreprenad i den här nummer körsvenserie. Det här är V644 och V42. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Jättebubbla 1 Sara K är med till ledningen. Nummer 3 gumman Sisu. Vi har invändigt dock med nummer 2 Mr. Birkenstock som håller kommandot. Vi har där i andra paret utvändigt 5 LL Pod Primo. Där var det markförlust 8 Stabilizer. Då övertar nummer 3 gumman Sisu. Fram där utvändigt kommer då 6 Grand Tall ner i tredje paret invändigt. Där ser vi med LL Pod Primo. Längre ner finns i andra spår 4 She's My Heaven. Hård körning där fram i gumman Sisu tar emot Grand Tall. Vi öppnar halvvarvet på 1.11.0 och galopperar Grand Tall. Vi har då som andra med nummer 2 Mr. Birkenstock, som tredje 5 LL Pod Primo. Återfinnet stilen har Grand Tall funnit där, första häst i andra spår. Bakom den finns 4 She's My Heaven, där har vi också 9 Capone Vox. I andra finns 7 Open Sky, invändigt som fjärde 10 Eruption. När vi nu har dem med 1300 meter till linjen, Sofia Frilén leder med gumman Sisu. I ryggen sitter Lisa Gilliam med Mr. Birkenstock, Florhed utvändigt med Grand Tall. Vi kommer upp till passering 1000 meter. Vi öppnar varvet där på 1.14.8. Vi tittar i tredje paret invändigt där vi sitter föreslagsbarnet Olle Weirsten med LL Pod Primo. Vi har 4 She's My Heaven, Caroline Forsner. Då kommer attacken från 7 Open Sky. Elias Strandberg provat avancemang med varvet till mål. Sitter kvar i andra spår, gör 9 Capone Vox med Jenny A. Björk. Avslutar på innersniffen, gör hande med Eruption. När vi nu har de med 800 meter till mål. Vi har där framme gumman Sisu, Grand Tall. Fram i spåren Open Sky. Ryggledaren Mr. Birkenstock. Tredje invändigt LL Pod Primo. Vi har där i andra paret utvändigt She's My Heaven. Vi kommer upp till 1500 meters passering. Avverkar dem på 15,6. Det är ett väl samlat fält i Hayden Hanovers final. Vi har in i slutsvängen med 500 kvar. Nummer 3 gumman Sisu, Grand Tall. Utvändigt Open Sky. Letar lucka gör Mr. Birkenstock och LL Pod Primo. Vi har nu dem i mitten av slutsvängen. Ingen lucka för dem bakomvarande ännu. Gumman Sisu Grand Tall. Vi har där i rygg på ledaren Mr. Birkenstock. Galopp LL Pod Primo. Galopp Eruption. In mot upploppet. Gumman Sisu Grand Tall. Gumman Sisu leder. 100 till mål. Gumman Sisu. Här kommer långt ut i banan Open Sky. Gumman Sisu fortfarande med grepp. Sofia Frilén tar hem finalen. Hayden Hanovers gumman Sisu för 2 och 6. Ja, dubbla diplom ska dessutom Sofia få. Hon vann serien och sen vann hon finalen i Hayden Hanover. Stort, stort grattis. Men tack så jättemycket. Var du bestämd i första kurvan att jag ska till ledningen? Nej, lite. Lars sa att jag inte skulle göra något tok, så att jag, men jag tyckte jag såg på Oskars häst att den inte hade travet med sig riktigt, så jag ville inte släppa till han, så att det blev ju bra till slut. Hörde du, när jag pratade med Lars i veckan här, så sa han att jag vet inte om Sofia har kört i Amerikavagn, så han var lite tveksam till det. Körde du med det eller? Ja, jag körde det och jag har kört åt Lars en gång förut i den, så att jag visste att jag nog precis framme tåna. Ja, upploppen ner, var det långt? Nej, men det kändes bra. Jag tror inte att jag behöver rycktössarna ens, men jag gjorde det för säkerhetens skull. Skön seger. Ja, verkligen. Stort grattis. Tack så mycket. Och till Lars Wikström och skötare. Men här har vi ett gäng som... Ja, det är ingen som vill prata. Och här har vi några som har köpt in sig på gumman. Berätta vad ni heter. Magnus Skoglund. Och Helene Frank. Ja, det var väl inget dåligt köp? Nej, det tror jag inte. Har du haft test förut eller? Nej, det är första hästen som är delägare. Magnus har ju köpt flera cirkeln till. Ja, det har han gjort. Och då har ju en till startande ikväll. Eller eftermiddag. Ja, han heter Bettel Hanover. Ses vi igen? Hoppas jag. Stort grattis. Tack.